Så, då har första matchen i damdubbel startat. Där Sverige möter Österrike. Den träff som räcker. Jag får bort den på en plats. Och det betyder att Jessica ska kasta Sveriges sista klot i den här rundan. Jag lägger in en ny poäng där. Dessvärre så har Österrike tre klot kvar. Rejält sned vänster där. Det är alltså fortfarande en svensk poäng på plats. Så blir hon lite sned höger istället. Och då återstår bara ett klot i omgången. Och Sverige har poängen på plats. Sista klot. Och det blir ännu en miss. Dessbättre ur svenskt perspektiv. 1-0 till Sverige. 1-0. The restaurant is open from now on. The restaurant is open from now on. From now on, ja. Men hur länge? När kan man gå? Det hade varit bra att få en sluttid också. Min kameraman är ju dessvärre på banan. Och går nu in i ringen. Någon Geffenblad. Lägger ett bra klot. Tre decimeter framför lillen ungefär. Till höger. Och Isabella Fimak ska försöka skjuta bort det. För Österrikes räkning. Gör det, men får du inte av banan.
trillar däremot av banan själv. Sen lägger Österrike på lillen. Och coachens ventil får flytta sig. För att inte riskera att få den i pannan. Jessica ska skjuta. Jessica Johansson för Sverige. Och träffar och där landar ju lillen på ett väldigt tråkigt ställe. Vi förs ju alltså med även Österrikes poängklot som fortfarande är poäng. Och lillen måste ligga precis vid dödlinjen. Träff där, bra. Men var är lillen? Den lever fortfarande. Får försöka klättra upp lite. Ser man någon lilla här uppe? Tog det sidste nordiske møde, som vi manglede mod Finland i det første. Sådan, der var en lille bild. Og Østerrike har lagt ind en ny poeng. Oh yes! Sitter jeg træffer og får bort Österrikes klot. Strykarna är mycket tveksamma. Sneglar mot coachen till. Jag vet inte riktigt vad de ska göra uppenbarligen. Isabella Klimak går till ringen. Det är bara hon som har klot kvar i Strykers lag. Skjuter en hatt. Sen ska jag klotet upp, backar lite grann och lägger sig rakt i linje med lillen. Sisådär en 6 decimeter framför den. Schimak har 2 klot kvar. Spelar in det svenska klotet. Eller i det österrikiska klotet. Vad säger jag? Svenska klotet. Men hon har 1 klot kvar. Och det är därmed läge för Sverige att plocka ytterligare ett par poäng. Inte alldeles lätt dock eftersom spelet är precis vid den bakre dödlinjen.
Och hon har två glot kvar att spela. Hon får iväg det första där. Det kommer inte hela vägen fram. Gör inte heller det sista klotet. Så, då blir det ytterligare en svensk poäng. 2-0. Justin, har du något program? Har du något program där? Mångs första klot är lite kort. Åtta decimeter framför lillan eller så. Jennifer Obasui lägger närmare. Och Jessica får försöka skjuta bort. Men blir sned. Och missar. Då är frågan om de ska skjuta igen eller om de ska försöka. Nej, de skjuter igen. Det är nog dryga 3 decimeter mellan klotet och lilla. Jessica gör en kalle. Strålande fint. Och tar över poängen. Riktigt bra i det läget. Med tanke på att österrikarna har 2 klot mer än svenskarna på hand. Isabella Schimak skjuter bort den och stannar också. Och en fin poäng, en decimeter vänster om lillen. Aj då. Ja, de bestämmer sig för att skjuta trots att de bara har 3 klot kvar. Mot österrikarnas 4. Det vore ju fantastiskt om vi kunde få se ett likadant skott som nyss från Jessica. Nej, vi tar lillen istället för klotet. Nu. Det
var inte riktigt bra. Det betyder... två strykiska poäng på plats. Bra nog! Den lägger in bra där. Par decimeter bakom lillen. Lite grann också i linjen med klotet bakom. Och Isabella Schimak skjuter mellan de båda kloten. Välkommen miss från Österrike. Schimak nu skickar iväg sitt sista klot och missar svenska poängklotet. Tar istället det egna klotet bakom. Ja, där spelar ju Sverige och Österrike. Va? Ja, det är ju Österrike. Det är Österrike som spelar, men det är ju Sverige som jag hejar på. Eller hur? Vi hejar på Sverige. Det gör väl du med? Ja. Jag har fått besök här i kommentatorsbåset. Av en väldigt bra sidekick. Som dock talar på ett språk som jag inte alls begriper. Det är lite synd. Missar Österrike även sista klotet. Och då ska man försöka fixa en poäng till Sverige med sitt sista. Men det blir alldeles för kort. Kom igen nu. No problem. Ja, det är alltså 3-0 till Sverige mot Österrike. It's okay. Min sidekick blev väglyft härifrån och lite ledsen över det. Bra första kula från honom. 35 cm höger om lilla. Precis bakom coachens axel. Schimak skjuter bort den men får en sorts halvhatt. Klotet ligger nu en meter vänster om lillen, strax bakom. Och
Isabellas eget klot försvann av banan. Jennifer Obasui i ringen. Lägger sig precis in till. Nons bortskjutna kula. Glömnar gott om plats för någon att lägga på. Mycket bra. Tre decimeter rakt framför lille och Isabella Schimak ska skjuta igen. Missar den, tar lillen som går död. Ny runda. 3-0 till Sverige. Fjärde klotet tog direkt. Det är väldigt kort. En mer än en meter kvar till lilla därifrån. Så vi lägger då poäng 7-8 decimeter framför lillen till höger. Man får en ny chans att lägga bättre. Hallå! Så ja. Då får hon in en poäng. Tre decimeter bakom. Stay on this side. Hej då. Schimak missar. Missar igen rejält. Det där. Tutt fastnade i handen. Och då är det plötsligt 4-3 till Sverige i klot. Och poäng på plats. Inte så dumt. Jennifer Obasui lägger vi i sig den där väldigt fint. Och ett par centimeter till höger om lillen. Till Jessica Johansson plockar bort. Och det gör hon. Oh, yeah. Mycket bra. Stannar dessutom. Jaha. Det där var tursamt för att bara så ge som
hoppar till och knackar lite lätt på Sveriges poängkulla och lägger sig innanför den på poängplats. Jessica får skjuta bort igen. Attention. For the single man, you have to go to the restaurant now because we start all the single men. At 1 hour. Yeah, then tough. For the single man. Ja, alla singelmän måste alltså nu gå och käka. Hoppar de ut här. Vi som har fast sällskap kan alltså lugnt sitta kvar. Två svenska poäng på plats tror jag här och någon har ett klot kvar. Mycket bra! Yes! Och Jessica har också ett klot kvar. Borde alltså kunna bli en fyra här. Lite svårt att se på det här avståndet hur kloten förhåller sig till varann. Men jag tror att det är tre. Den där skulle kunna vara med kanske. Eller också inte. Det får mätas. Jag vill plocka fram ett måttband. Ça monte ou non? Bonjour. Philippe Suchot, vous faites bien, Helsar. Fyra. 7-0. Anders Erlendsen leder den svenska hejaklacken på danska. Gentilt av honom, får man säga. Nu hamnade ju lillen på ett jättedåligt ställe igen. Nära dödlinjen, vilket betyder att österrikarna får lägga den var de vill. Det är i och för sig tråkigt. Men bättre ur rent åskådarperspektiv. Någon lägger lite kort. Sju decimeter framför lillen. Jennifer Obasuyi. Lägger sig lite närmare. Inte så himla mycket. 6 decimeter vänster om. Det är fortfarande öppet för någon att lägga in en bra poäng.
Man landar också för kort. Man får inte riktigt. Kom igen nu, kapsa in den! Hennes kaste peppar från läktaren. Ja, vad är det? Och det hjälper ju uppenbarligen. Jag blir tvöjd. Tre decimeter vänster om. Men då är Sverige i ett klot underläge. Då är det väldigt skönt att Schimak fortsätter att missa. Tappat. Skjutit de sista rundorna. Plockar istället bort sitt eget klot bakom. Eller ja, sin medspelares klot. Men det österrikiska. Vilket innebär att hon, Jennifer Obasui, måste lägga in en ny österrikisk kula i spel. Det gör hon, men inte på poängplats. Klossar någons poängklot. Lägger sig i rygg på det. Och då är det tre lika i klot igen. 7-0 till Sverige. Som alltså har vunnit de båda första matchen också i mixdubbel och herrdubbel. Basuji vallar in. Men lyckas inte nå poängplatsen den här gången heller. Stannar precis utanför den till höger. Och rådgör med coach Sven till om hur de ska göra med de återstående två kloten. Ja, försökte alltså få bort Sveriges. Misslyckades med det. Ser du en roll för Sverige igen? Här. Men det är samtidigt lurigt att välja taktik här. Så. Det gör man inte. Då snackar jag med Larin. Aj då. Jessica skjuter precis bakom.
det österrikiska klotet till höger. Då är frågan om det lönar sig att fortsätta skjuta. Det blir nu lite väl riskabelt. Bestämmer de sig för så att Jessica lägger då här istället. Mm. Dela på de där kloten. Men vilket... Det är nu två. Lillen flyttar sig också. Det är två österrikiska på platsen, eller? Ja. Ja. Det är det. Då måste de spela mot klot Lille här. Ja, det kunde ha gått, men det gjorde det inte. Då blir det två till Österrike. Kom igen, Sverige. Det är ingen fara. Kom igen. Precis som Anders Erlandsen säger så är det ingen fara. Fortfarande en fempoängsledning. Jessica träffar och styrker spänklot framför lillen. Man får ingen riktigt rejäl träff. Öppnar dock upp. Nu är det österrikiska klotet 6 decimeter bakom lillen på högersidan. Okej, hoppar till och går emot det österrikiska klotet bakom. Stannar på poäng. Där är österrikiska nyslut. Oj då. Nu har vi spelat en stund på banorna och det börjar tydligen studsa lite här och var. Precis som man misstänkte att det skulle kunna bli. Och bara så studsade långt bort där. Man lägger in nästa väldigt fint. Ett par centimeter bara höger om lillen. Jessica får skjuta. Ta lillen istället för klotet och den går ganska många meter bakåt. Nu är det
spel på väldigt långt avstånd. Ja. Isabella Schimak skickar iväg det här klotet. Det räcker för poäng, även om det är säkert en drygt 1,5 meter framför lillen till höger. Det är med andra ord långt ifrån omöjligt att lägga bättre än det. Och den där skottmissen som blev en linjeträff kan visa sig väldigt lyckosam för svensk spel. Där har Noon tur igen. Går via den kortaste kulan framför. In på poängplats. 5 meter längre fram. Och Isabella Schimak har bara 2 klot kvar. Det är de som Österrike har att spela i den här rundan. Den där räcker inte riktigt hela vägen fram. Det är säkert fortfarande 7 decimeter mellan någons poängklot och lillen. Men det är som sagt väldigt långt till lillen från ringen också. Över 10 meter nu. Den där ser ju härifrån inte ut att räcka, men det är inte omöjligt att den gör det. Gissningsvis inte ändå. Någon och Jessica har varsitt klot kvar att spela. Fram är det hela vägen nu då. Nej, det är alldeles för kort. Får Jessica göra ett försök. Och någon hela vägen. Yes, the terrains are really soft. They were pretty soft from the start, and for some reason they don't want to put any more water on them. So they will stay soft. Ja, Jessica spelar mot det österrikiska klotet bakom där. Lite väl hårt skulle jag tro. Och det blev bara en 8-2. Till Sverige mot Österrike. Noon Geffenblad och Jessica Johansson för Sverige. Jennifer Obasuri och Isabella Schimak för Österrike. Och så coacherna David Ludantek och Sven Till vid bankanten. Då ska vi se om hon kan få till ett fint första lägg här. Ja, hyfsat i alla fall.
6 decimeter höger om. Yes, you might think that they should play with the white Prussian name, but they have been ordered to play with those green ones by the FIPGP, who's making this promotion event for the sports of petanque. Vasori lägger in poäng. 25 cm vänster om lilla. Det gör hon. Ingen superträff, men tillräcklig. Ja, Jessica! Nu ber David gå och hämta lite vatten, vilket han gör. Och vad så är... lägger kort. Stortsar till. Ponerna blir inte bättre. Det är flera beslut här som man skulle kunna ifrågasätta. Banornas konstruktion och bilarnas färg är några av dem. Isabella Schimak lägger in en fin, fin poäng. En decimeter bakom bilen som man tar med sig en liten bit. Bort ifrån den svenska poängen dessutom. Kanske är redo att skjuta igen. Blir lite sned höger och missar. Den är värd ett försök till. Där då, det var inte långt borta, men det var lite för kort och den bytte riktning i nedslaget. Som ni ser där så är det ju väldigt mjukt. Och löst underlag. Någon blir alldeles för kort. Kom igen Noon, helt fram med den, kom igen! Ja, hon behöver komma helt fram. Som andra säger, från läktaren behöver få
mera tryck i sina fot. Där, ja. Nej. Vadnum! Så nära klossen där. Spelet dessvärre lite grann där av den österrikiska, så ja, hittar det bakåt sen. Fem minuter kvar att spela. Meddelas det. Och då känns ju ledningen med 8-2 ganska bra, även om Österrike här kan ta 2 poäng. Lite oklart om de gör det. Isabella Schimak sista in, det tror hon själv, såklart. Hon får mäta. För att avgöra det. Ja, det blev alltså en 2 till Österrike där. Kom igen nu, Sverige! Och det här är alltså den sista rundan på ordinarie tid som just påbörjas. Så svensk poäng här skulle vara väldigt välkommet. Där gör Jennifer Obasu i ett alldeles förträffligt första lägg som Jessica får försöka bli av med. Miss där. Förlåt, jag spionerar på fransmän. Det ska jag sluta göra. Någon lägger nu för långt. Istället för kort. Som hon har tenderat att göra tidigare. Fransmännen ger Anders lite skeptiska blickar när han hejar på ordentligt. Isabella Schimak missar skottet. Thank you.
Man där får hon en rejäl träff. Då är det läge för någon att upprepa det man nyss gjorde. Men den blir för kort. Jag har inte riktigt hittat spelet jämt. Nu är tiden alltså ute, den ordinarie tiden, efter den här rundan. Återstår två att spela. Det är Jessica blir också kort, tyvärr. Och då har Sverige bara ett klot kvar. Ja, men sist till Jessica! Österrikarnas tre. Så den här behöver bli bra. Ja, det där är inte tillräckligt bra. Egentligen. Då kan det bli en tight upplösning på den här matchen. Bra käk eller? Mycket bra. Där det grobas ju in en poäng till för Österrike, dessvärre. Samtidigt som Rickard rapporterar att lunchmaten var bra. Det är ju lovande inför den singel som han strax ska spela. Basuji lägger in igen där. Yes, those terrains are not the best you have ever seen. You can question the decisions to make them like that when we're making an event to promote the song before the Olympics. Might also question the decisions to play with light green jacks and the decision to change the schedule 11 hours before game start. Åtta lika nu då, två runder kvar att spela. Nu gäller det. Jennifer Obasuji lägger 6 decimeter framför lillen, lite till höger. Kom igen nu då. Kom igen nu då. Så ja! Nu kör vi Sverige! Bra där nu. Fin poäng, 25 cm vänster om lillen. Isabella Schimark skjuter tyvärr bort den. Försvinner också själv av banan.
Hon har tyvärr hittat tillbaks till skotten. Verkade som österrikiskan. Noon. Ja, den där räcker. Kan inte vara med så mycket som den räcker. Men... frågan är om den räcker för att skapa en läggfälla eller om den inte gör det. Bra. Äntligen har jag fått en kameraman tillbaks. Min ordinarie står ju på banan. Nej, det blev ingen längtfälla för Isabella Schimak skjuter igen. Och träffar igen. Kom igen, ung! En likadan bara. Som den första, helst. Ja, den åker precis förbi där. Kanon! Mycket bra. Hej Sverige, vi ser väl vinna. Ja. Anders lockar fram lite leende på banan. Och Obasui lyckas att skruva in där från högersidan på poängplats. Där vann Frankrike över Estland med 13-3. Och Jessica ska nu få bort det här österrikiska klotet. Ja då! Så! Där kom den kallen i precis rättan tid kan man säga. Då... ska vi se vad Obasui kan göra. Ja, den. Blev helt misslyckad. Och då har Jessica två klot kvar här. Då är frågan, vågar man skjuta på den österrikiska tvåan med risk för att kontra den egna? Och med risk att... ja, vi får se. Det finns inte jättemycket att lägga på, så
Det är alternativet, det är ju inte... Tjena bull! Särskilt enkelt om man ska plocka fler poäng. Jessica pratar med David och med Noon. Och går nu till ringen tillsammans med Noon. Vi får se vad hon har bestämt sig för. Oj, shit. Kamerastativet står här och balanserar på ett trappsteg, lite farligt. Ja, här är det mycket nerver. Det är viktigt. Och Jessica skjuter. Yes! Såja! Riktigt bra. Sådär, då är det 3 svenska poäng på plats och dessutom mycket plats att lägga in det där. Yes! Då kör jag! Tolvåttan. En vända kvar. Fortsätt Sverige! Det där gjorde de riktigt, riktigt bra. Nu gäller det bara att hålla österrikarna borta från stora poäng i den här rundan. Så är det klart. Ett bra första lägg hade ju gjort den saken enklare. Bra då! Mycket fint! Hon lägger sig precis på lille. Och Isabella Schimack får inte bort den. Därifrån. Ja, andra försöket går det bättre. Men det är fortfarande svensk poäng på banan. Och österrikarna behöver ju få 4 om de ska kunna förlänga den här matchen. Vilket ju ser ganska så svårt ut kan man säga. Med ett klot utanför banan och 1-3 meter ifrån lillen. Obasuji lägger in. Två poäng. 7-8 dess vänster om lillen. Alltså strykes tredje klot. Så jag har bara gjort av med 1. Bra nog! Nu lägger jag även det andra på poängplats. Och då... krävs det en kalle här från Isabella Schimack om strykarna ska ha någon chans. Sen blev det inte. Och nu borde det i princip vara klart.
det är tydligt att de svenska spelarna har betydligt mer självförtroende nu än under den första halvan av matchen. Den där räckte inte riktigt hela vägen fram kanske. Även om man gärna vill tro det härifrån. Nej, det får mätas. Tommy Smith, den walesiska coachen, Felipe Cassör i det europeiska förbundet. Kommer ner upp läktaren. Lite lätt stressad eftersom det står 8-8 i matchen mot Mauritius. Ja, det är alltså Österrike som har poängen. Men som sagt, det ska mycket till för att de får de 4 poäng de behöver för att vara kvar i matchen. Jessica blir kort. Man ligger i spel och i vägen. Kom igen tjejen! Den är också lite kort. Så ut som att den skulle ha fått nog, men på de här banorna så blir det inte så. Det är ju... Nej, Jessica vill att vi inte skjuta. Man skulle kunna tänka sig att de sköt bort Österrikes möjligheter. Yes. Den där så... Den! Då finns det en svensk poäng på plats och därmed är det... svårt för österrikarna. Nu är det ännu svårare. Obasoy missar. Och då är det bara ett klot kvar som hon har. Det tar hon på lillen med sig ner till Nons och därmed är det över. 13-8 till Sverige. Som då fortsätter sin vinstsvit. Vinst i mixdubben, vinst i herrdubben och vinst i damdubben. Mixdubben mot Turkiet, herrdubben mot Senegal. Och Sverige! Efter den märkliga förseningen och nu vinst mot Österrike. Efter en match som blev onödigt hård kändes det som. Men som bjöd på en... riktigt fin sista, mest sista runda från Sveriges sida. Nu måste jag ju gå och äta. Rickard ska spela singel och det finns andra som kan sköta kameran under tiden. Så att vi återkommer snart. Hej så länge!